Alltså, jag vet inte, men jag har ingen aning hur jag tolkar det här. Tydligen så är jag lite rött. Färgen blir gult och gult, men jag vet inte vad det är jag tittar på. Jag har faktiskt ingen aning om vad det här betyder. Men det ser bra ut. Jag tror jag ska stoppa in något värde där. Please enter value av något. Behöver nog läsa på lite. Spännande.